Jag heter Ebert Nilsson. Jag heter Eva. Och vi har varit gifta i över 65 år. Vi träffades att vi var ute och dansade. Vi var ju alltså hela gänget. Vi var ju inte riktigt, man säger hela tiden, Ebert och jag. Sen, Ebert hade ju en annan tjej och jag hade en annan kille. Jag har aldrig haft några där. Nej, det har du inte haft förstås. Men så blev det ju mer och mer och Ebert kom ju hem till oss i Almarkaröd. Mor och far var glada över Ebert också. Och det är ju det första kortet där. Det var Ebert som stod hemma hos farmor och farfar, det kortet. Och sen fick Ebert kortet utav mig. Och det vet jag, det blev ett bra kort. För satte de upp på en fotoaffär i Hörby. Och det var ju roligt ju. Jag gjorde lumpen i Stockholm. Och på Karlberg. Och det är det kortet. Och det har faktiskt också suttit i den fotoaffären. Så man är ju lite mallig. Och det var ju inte bara du som satt, men det var himla grann. Ja, och sen blev det ju att vi träffades. Det var väl lite sådär mackel någon gång. Ja. Ja. Jag kommer ihåg att det var en gång på Sätaröd i ett danshak där som inte finns längre. Och då hade jag köpt ett album till Ebert. Varför vet jag inte, för han skulle fylla 22 år, det visste jag. Så Ebert han lurade mig hela tiden och sa att han fyllde år den 8 april, men det var den 7. Men sen sa han det. Sen gick vi ut i bilen och satt och pussades ju. Och då fick han albumet av mig och det står från Eva då. Och så var Ebert 22-årsdag. Det började ju redan när du gick i samhällsskolan. Ja, jag gjorde det. För då hade jag jobbade ju här i Kristianstad. Och när jag var fri så körde jag ner då på dagen. Och då skolkade Eva från gymnastiken. Ja, jag kommer inte ihåg. Eller vad det var något, ja. Ja, så det började lite nätt där vid Café Svea och... Ja. Och sen jobbade jag ju i Gårdstånga. Passade hos en familj, rättare sagt, hon var ensamstående med barn. Och jag passade barn där. Och då så körde Ebert ner och hälsade på mig. Och körde då från Stockholm och ner till Gårdstånga bara för att träffa mig några timmar och så om igen och kasta sig i bilen och körde till Stockholm sen. Det var ju så. Ja, alltså på den tiden körde vi mycket på dagtid i Stockholm. Så kunde man jobba hemma vid 8-tiden, 9. Och det var en onsdag kväll. Då ringde jag till Eva att jag kommer. Och jag hem och ställde lastbilen här i Kristianstad och sen är Kajsern, hade en Kajser. Sen var det full rullet i Gårdstånga och jäklar vad det gick undan. Men det var det värt. Det var det värt, ja. Vi var ju lite förälskade när vi var i Överskloster. Det var ju midsommar då. Och jag vet att vi fick vara tältade, Gun och jag och Ann-Marie och Anna väninnor och sånt. Och sen hade Ebert sina kompisar. Men det var ju ändå Ebert och jag dras ju till varandra där, så vi träffades ju där och där ju och var och dansade också på nöjesplatsen där ju. Sen plötsligt så var jag ju gravid och det var ju som mor sa att nu får ni gifta er. Förlovade oss den 14 mars 59 och så gifte vi oss sen barnbordsmässoafton i Hörby kyrka. Så det blev ju kort tid, men vi var lyckliga och sen bodde vi ju hemma hos mor och far. De ordnade ju ett rum där uppe och då bodde ju Gun också hemma och Per. Och vi bodde där. Sen fick vi Lotta i september och det var ju rätt så kämpigt. Jag fick ju åka till Lund i ambulans och få blodöverföring och sådant. Men det ordnade upp sig och Lotta var pigg och glad så att... Men vi hade det kämpigt. Och sen köpte vi hus i Vä.
Och vi hade inte mycket pengar. Men vi jobbade på Och det kostade 59 000. Ja, det var mycket på den tiden. Men det var väl egentligen Eberts bror Gösta som hjälpte oss lite där. Ja, han skrev på lånet. Skrev på ju så att. Och jag kommer ihåg att morfar var uppe hos oss. Mor bjöd ju ofta på hon hade kalkoner och ankor och höns och vi hade ätit god middag. Och sen fick Ebert ge sig iväg på hans jobb och sen så fick jag åka på. Så kom Gun också till oss och då tog hon hand om Lotta och körde in med mig till lasarettet och sen föddes ju Peter redan vid 11-tiden på kvällen. Just att, men det visste ju inte Ebert förrän dagen efter. För att då hade de ju inga mobiltelefoner och inte någon telefon i lastbilen. Men så dröjde det väl en dag till, sen kom han ju och hälsade på och då hade han köpt en liten morgonrock till mig. Och det var så söt med små rosor på. Och sen kom jag ihåg när han kom och hämtade mig med Lotta. Hon hade en liten vit teddykappa och mössa. Hon var så söt. Jag kommer ihåg personalen när de gick ut och tittade på henne. Vi flyttade ju till Åhus sen. Och det måste ju ha varit 69 för det var precis när Peter började skolan där och det var en nybyggd villaskola där. Och Lotta hade då gått 3 år i V i skolan. Och det är ju 3 år som skiljer på dem ju så att. Men då byggde vi ju Gullringshuset så vi flyttade dit 69 till Åhus. Ja. Jag var ju hemma, jag jobbade ju lite på en försöksgård som Bjära hade ute på och körde där emellan. Det gjorde jag innan också vi flyttade dit. Och sen var det ju att jag skulle vilja göra någonting mer och jag kommer ihåg att de sökte jag hade ju jobbat i guldsmedsaffär i Hörby innan vi gifte oss, alltså då 59 eller 58. Men så visste jag att de sökte ute på Harald Karlssons guldsmedsaffär i Kristianstad, Östra Stågatan. Och jag kommer ihåg att Lotta sa till mig, men sökte mamma? Nej, jag visste inte det, tänkte jag det. Men jag åkte dit och sökte jobbet och fick jobb där och var där i 15 år tror jag det var. Sen var det ju att den köptes upp av en annan guldsmedsaffär. Och sen skulle de bara sälja bijouterier, alltså oäkta grejer och jag kände inte för det. Och då började jag att jobba på CSK i storstädningen och var där i 17 år tror jag det var. Jag blev ju sjukpensionär när jag var 63. Jag fick hjärtinfarkt och sånt där så att jag slutade jobba när jag var 63. Och sen slutade jag också, jag fick sluta då 5 år innan så jag slutade när jag var 60 år. För att de behövde dra ner lite på personal och då fick jag erbjudanden om att jag kunde gå då. Och sen var jag hemma sen det. Och då bodde vi i Skötteljunga. Vi levde ju gott liv ju. Och trivdes i Skötteljunga och så hade vi 2 älskade barnbarn som ofta kom till oss och geggade med sitt. Där var vatten i tunnor som de gjorde geggamoja och bjöd på. I grusbunken. Ja, och bjöd på mat och plocka bär och sånt hos oss och älskade att ha de här 2 alltid. Men sen var vi ju mycket ute och körde. Jag tror vi har varit utomlands med bilen 27 eller 28 gånger. Men nu kör vi bara till, vi var i Danmark häromdagen. Ja, det var vi. Annars är det längsta vi kan köra det till Peter i Harplinge, bor han ju nu. Men sen var vi mycket ute och dansa. Alltså inte då när jag var kassär. Men nej, vi var ju med i PRO så de hade ju mycket motionsdanser och sånt så att, och då tyckte vi det var ju roligt att dansa, det gjorde vi ju mycket så att men det är väl nu kan man säga 7 år sedan, 8 kanske, vi dansade någonting sen och nu har vi börjat bli lite skrutiga. För vi hyrde en marklägenhet av Hörbybostäder och flyttade dit ju. Vilket år var det?
Det var ju mycket för att vi skulle komma ner till. Ja, vad Per levde Per, ja. ju då, mor levde 2008, men sen dog ju mor 2009 var det väl. Och Per dog ju 2008, precis när året det, innan vi flyttade dit ju. Men vi trivdes bra där också, men sen fick vi ju plötsligt projekt, för vi hade bott på ABKs lägenhet i Tulla. Då fick vi projekt på Kristianstad från de skulle bygga 3 stycken höghus. Tivoli. 2 stycken i Tivoliparken. Och då blev vi lite sugna. Vi körde och tittade här på, det här var ju inte trä, ingenting då. Rätt som det var så började de ju sätta upp och börja bygga här och vi körde och tittade. Och så plötsligt blev vi så sugna att vi kunde ha något sånt. Vi hade nämligen haft lite otur nere i Hörby, för det var ett gäng som kom. Vi bodde så att lågt vid en gångstig precis, och de slog ju in köksfönstren med en trädgårdslykta hög. Och glasskärvorna flög in i kök och hall, och för där var det spojsarna, eller vad heter det på? Spröjsarna på fönster och sånt. Så då så körde vi hit och bestämde oss för ABK. Då sa vi ville inte bo lågt nere när det hade hänt något sånt, utan vi ville ha antingen från 5:e upp till 8:e våningen. Vi var och tittade, och det enda vi tittade på det var på 5:e våningen, och den tyckte vi om. Och balkong och det där mot. Det var ju fint överallt och nytt, och så flyttade vi ju hit 2018. Och nu när vi sitter här så har vi Tivoliparken precis utanför fönstret. Och precis nedanför där hushörnan är, där kommer gamla järnvägslinjen med tåget, alltså från Kristianstad till Eslöv. Den fanns förr, ja. Ja, nu är det ingenting med vallen kvar. Ja, nu tänker vi bli här alltså. Vi trivs så himla bra. Och när det gäller oss två så, alltså att vi har kunnat vara gifta så länge, det berodde mycket på att jag var borta så mycket och Eva skötte, jag var ju duktig. Då hade jag Lotta och Peter och Passa och huset. Och jag längtade ju hem varje gång man kom iväg. Nej, jag måste skynda mig så jag kommer hem igen. Och jag tror att det har varit någonting som har hjälpt till att gifta. Sen är det vi älskar ju varandra.